Varsågoda. Det här är rosendunöt. Var hittar ni den någonstans då? Där borta. Ja, var är där borta? Där borta. Ja, men vi ser ju inte var där borta är, så ni får förklara hur den växte. Där borta. Där borta hittar vi den. Ska vi ta en närbild också kanske? Så vi får se den, hur den verkligen ser ut. Ja, det blir för nära. Stile. Ja, det här är en bräskhage. Och den växte vid kanten av den gången där inne. Och det gjorde denna rödklöven också. Detta är en kärrkhage. Den levde lite, alltså den var där borta vid lite... Tack så mycket. Detta är en mjölkört. Och vi hittade den där borta vid det höga gräset. Så jag fick gå in och hämta den. Och ta luva och allt för mig. Den är ganska stor, va? Ja. Mm. Det här är en bild med rot. Och den plockade bakom där i buskarna vid trädet. Och det är inte så många kvar för att plocka många. Den här hette höstfibbla och vi hittade den bakom busken. Höstfibbla. Mm. Mycket fin. Det här är en brun ört och vi hittade den där borta på gräset. Den är en väldigt fin blomma och den luktar jättegott. Detta är en morot. Detta är en rödklöver. Moroten kan bli 3-8 decimeter lång. Jag hittade den där borta vid det gräset. Och den luktar väldigt gott. Och jag hittade den precis vid det trädet vid buskapen. Den här blomman heter renfana. Jag färgar den. Och det är väl Sveriges vanligaste blommor.